Vad gör du där inne? Vad gör du? Vad fan gör du där inne, Jakob? Vad håller du på med? Vad fan gör du, Jakob? Jävla unge. Vad fan gör du där inne? Vad fan gör du, Jakob? Jakob! Jakob! För helvete, unge! Jakob! Jakob! Kom ut! Jävla oss. Jakob! Jakob! Jävla unge. Jävla unge bland i skallen. Jakob! Jakob! Nu är det nog! Jakob! Det är nog! Fan. Det kan drabba dig med, ska jag tala om för dig. Det är... Jakob var okej när han var ung, så det är sista tiden som det spårar ut. Så passa det för helvete så inte... Tänk att det kan vara du också. Åker dit så. Ja, då kanske Jakob ska komma och trösta dig och hjälpa dig. Då vänder vi på steken. Jag orkar faktiskt inte lyssna på det här. Helt ärligt, jag orkar inte lyssna på det du håller på att säga nu. Jag tycker inte riktigt att det är riktigt rätt att du kommer in i min lägenhet och sitter och trycker ner mig i skiten när jag försöker hjälpa till. Jag tycker fan inte att det är rätt alltså. Jag går inte hem till någon annan och sätter mig i den personens soffa och snackar massa jävla skit. Tror fan att jag också vill hjälpa Jakob. Tror fan att jag vill det. Men om du ska du sitta och trycka ner mig också när jag försöker tänka ut någonting. Det är fan helt omöjligt. Helt jävla omöjligt är det. Skitsamma. Jag tror att du borde sätta han på någonting. Antabus eller något, jag vet inte. Någonting. Vad har du gjort idag? Fotboll. Vad kul. Gjorde du några mål då? Ja, många. Hur många då? Massa. Min lilla älskling. Men hur gjorde ni sen när det började regna då? Då var jag redan inne. Spela spel. Du! Jakob. Upp! Upp nu! Upp!
Upp nu.